Oj, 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 oj. Blod. Det har inte mig. Du får inte. Du kan inte vara så grym. Jag svär att jag inte kan. Här finns ingen som kan hjälpa dig. Hallå där inne. Radioteatern gav första delen av thrillerserien Mordet i badkaret i regi av Carl-Otto Sandgren. Personerna. Mord i badkar. Otroligt. Freddy Sjöström från Hillmans detektivbyrå. Nej, men vad trevligt. God dag. Välkommen. Tack, tack. Varsågod och sitt. Tack så mycket. Ge mig borsten där borta först, är ni snäll. Borsten? Den där badborsten där borta, ja. Alltså den? Ja, ni förstår att min kammarjungfra just sagt upp sig. Ja, hon slog ut sylt på min allra finaste matta, se. Sylt? Jag undrar det. Jag är så glad att ni ville hjälpa mig så. Tack så mycket. Varsågod. Ni förstår att det hela är... Det är verkligen mycket delikat. Jaha, ja. Jag börjar förstå det. Ja. Ja, det svåra är ju alltid att hitta pudens kärna, så att säga. Ja. Oj, där, nu tappar jag tvålen. Nej, men adjutanten, det blir alldeles vår. Nej, hoppsan! Hoppsan! Åh, förlåt. Där är den. Ja, tack så mycket. Adjutant Freddy. Jaha. Ni har bestämt röntgenblick. Precis vad kapten Hillman brukar säga här. Jaså? Alltså, i själva verket är det jag som brukar lösa gåtorna åt honom. Jaha. Ta bara fallet med den röda mannekängen. Den röda mannekängen? Ja. Berätta, och så borstar mig lite på ryggen, va? Borsta på ryggen? På ryggen, ja. Och berätta. Ja, berätta.